Tjena bokobörare, välkommen till ännu ett avsnitt av Flight Simulator. Det var jävligt kul att se att ni tyckte om förra avsnittet så brutalt mycket. För det gjorde ni verkligen, ni visade väldigt mycket uppskattning för Flight Simulator. Och då tänkte jag att varför inte spela in ett till avsnitt? Jo, det ska jag göra. Idag ska vi flyga ifrån Arlanda till Karlstad tror jag vi ska valt. Och vi ska flyga ett jetflygplan. Så det kanske kommer gå lite snabbare än vi gjorde sist när vi flög det här tråkiga propellerplanet. Vi står just nu på Arlanda och väsnas väldigt mycket så. Men en till grej innan vi börjar så vill jag bara säga att den här videon faktiskt är i samarbete med Epos Sennheiser som har skickat ut de här hörlurarna till mig, så jag kommer högst troligt prata lite om de här hörlurarna i den här videons gång. Men de har valt att skicka ut de här till mig och tro inte det ej, men det kommer kanske bli en liten giveaway på ett par sådana här, så är du sugen på ett par så fortsätt titta på videon så kanske vi pratar lite mer om det. Men jag ska inte snacka så mycket mer utan vi ska gå rätt in i spelet. Yes, det har varit lite längre intro, men jag var ju tvungen att annonsa lite om varför jag använder de här fina, snygga hörlurarna från Epos. De är grymt sköna och grymt snygga faktiskt, tycker jag. Men ja. Så, idag är vi lite mer förberedda. Idag så ska vi faktiskt ställa in autopilot innan vi beger oss iväg. Så det första vi ska göra är att ställa in alla grejer som finns här i autopilotknappen. Och vi ska ställa in altitude, alltså hur högt vi kommer bege oss. Och planen är väl i alla fall att vi ska börja med att bege oss till 1000 meters höjd när vi liksom lyfter. Eller 10 000 meter blir det ju. Så vi ska upp. Och sen vart vi ska, ska vi ställa in också. Vi ska ju mot den här lilla strecket här som jag har. Så vi ska justera in den här. Och det lär ju vara det strecket. Så allting är relativt. Det är inte perfekt, men någorlunda. Och sen så vill vi ha hur snabbt vi ska liksom åka uppåt. Så vi ställer den där och sen ska vi se. Det här blir nog bra. Nu är autopiloten inställd på korrekta koordinater och allting. Eller ja, kanske inte 100% korrekt, men ja. Vi har dragit ur handbromsen, så det är väl egentligen bara att vi ber oss rakt fram och lyfter den här stora pjäsen. Det fina jetflygplanet. Kan vi få lite gas? Ja, tack så mycket. Bugar och åker, vi kör full gas när vi ska lyfta. Nu ska vi se, kolla vad fint. Kolla vad fint jetflygplan vi har. Helt finemang. Helt perfekt. Till och med en co-pilot, om det är någon som flyger efter mig här. Någon som stalkar mig. Oj, oj. Jag tror det här är rena James Bond-filmen. Han kommer försöka skjuta ner mig. Jag lovar och svär. Men nu lyfter vi i alla fall, förhoppningsvis. Ja då! Vi är uppe. Rising above. Vi är rising from the... Nu vill de att vi ska sänka gasen. Till 70%. Men det vill inte jag. Vi sänker till 80%. Jag ser bara så vi kommer upp som vi ska. Det har varit lite tvärsrakt lyft det där, men det är så det är. Så nu håller vi på att stiger väldigt, väldigt hastigt här. Men nu tror jag, nu har vi i alla fall gjort en lift-off, så vi drar på autopiloten. Boom! Och då får vi hoppas på att allting är korrekt inställt, så ska vi se om den här. Sen vill vi ha att den ska resa. Okej. De babblar så mycket. In med landningsställen. Låter som en plan. Jag har inte ställt in den här. Vänta, det är väl den? Aha, nej, det är den. Boom. Okej. Så, då har vi mot rätt håll tror jag. Den är inställd. Ja, det går lite snabbt, jag vet. Men jag tycker om när det går snabbt. Sänker väl då. Kom igen. Sluta tjafsa. Ja, jag håller på att sänka motorerna. Ett jävla gnäll. Ja, jag vet att det overspeedar som fan just nu, men... Ställ vi så att den åker lite snabbare uppåt istället då. Då kommer den sänka farten. Ja, vi är på väg neråt. Chilla för fan. Dra ner gasen till 50% då. Ja, nu sjunker farten. Ja. Alltså, han är så gnällig den där. Overspeed. Ja, du sa det. Men vi lyfter i alla fall från Arlanda. Vi ska flyga till Karlstad. Så förhoppningsvis åker vi över någon av de platserna som ni faktiskt befinner er på just nu. Interesting. Maybe not. But I hope so. Väldigt molnigt. Jag kör ju också med live-inställningar så här. Så att vädret stämmer överens med verkligheten och allting sånt där. Men det blir skitbra. Nu är jag i alla fall uppe. Och jag tror den där är generellt inställd helt okej. Okay, tror jag. Förhoppningsvis. Kan ju justera den lite mer kanske. Är det där bra? Nu sjunker farten väldigt mycket här så vi kan dra upp gasen lite. Nej, nu sänker vi. Det ska vi inte göra. Upp.
Vi kör på 60% lever bra. Där typ. Hastigheten ser bra. Jag känner mig som värsta proffspiloten. Jag sitter där med de här skitsnygga lurarna från Epos med jävligt bra ljud. Känner mig jävligt professionell, vet du. Jag känner mig som en pilot, vet du. Jag sitter där med lurarna på. Jag lyssnar på vad de har att säga till mig. Okej. Skiter fullständigt i vad de säger. Det är jag som är piloten här, inte du. De vill att vi ska ligga 250 knop tills vi är uppe i 10 000 meter. Nej. Blubb, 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 blubb på dig med, du. Men nu är jag i alla fall uppe. Och den flyger stadigt. Jag vet, jag använder autopilot, helt kind of noob. Men det finns en anledning till varför jag gör det. Jag har faktiskt lagt ut på Instagram och bett folk ställa frågor till den här lilla flygturen. Så är det så att du inte följer mig på Instagram, så får du göra det. Det finns nere i beskrivningen, alltid. För det händer att jag går ut och ställer frågan om att jag vill att ni ska ställa frågor där. Nu ringer det i min telefon här, så be right back. Nu råkade jag stänga av flygplanet när vi var i luften här, och det var inte bra. Så vi har överslagit av autopiloten nu, skulle jag tro. Eller är den på? Den är på. Och det känns som att vi flyger väldigt lågt. Så vi kör på att höja altituden lite. 15 000, 20 000 kanske. Flyger liksom mitt i molnen där. Så, och så höjer vi. Så, höja den. Kom igen, vad fan. Sluta krångla. Uppåt ska vi. Nu kommer den sluta gnälla om att vi kör overspeed. I och med att vi åker uppåt, och då kommer hastigheten sjunka. Så den kommer sluta gnälla snart. Jag ska justera lite på den här också. Ja, ser relativt ut. Det ringde i telefonen som sagt, så jag har varit lite av här. Men i alla fall, det händer att jag lägger ut på Instagram och ställer frågan om att ni ska ställa frågor till mig. Så jag har lite frågor där faktiskt som jag tänkte att vi skulle svara på. Idag. Nu. Tänkte jag. Så vi börjar väl på en gång. Vi kikar utifrån här så vi ser lite finare ut av miljöerna. Så, första frågan. Hur lyder den? Oj, det är faktiskt den som inte frågar om mark... Eller vad heter det? Bänkpress, utan faktiskt benpressen. Jag tar 320 kilo är mitt PB i benpressen. Så mitt personbästa i benpressen är 320 kilo. Har du varit utomlands? Ja, jag hade faktiskt en mormor som bodde utomlands, som bodde på Gran Canaria. Så det hände att vi åkte dit titt som tätt och hälsade på henne. Det roliga var att jag och min bror åkte faktiskt dit själva en gång. Utan mamma och pappa när vi typ var 12 och 13. Flög vi dit själva? Nej, lite äldre kanske. Jag vet inte, kommer inte ihåg. Men ja, jag har varit utomlands x antal gånger. För som sagt, jag hade en mormor som bodde utomlands. Funderar på att börja med YouTube. Har du några nybörjartips? Den frågan är så jävla svår. För YouTube handlar mycket om... liksom att komma på egna idéer och vara personlig och allt sånt där liksom. Så mitt tips är väl bara att grinda. Försöka hitta din niche. Det finns inte så mycket man kan säga. Skaffa bra ljud. Bra mikrofon är viktigare än bra bild. Vilket är det bästa svenska stridsflygplan genom tiderna? Inte fan vet jag. JAS Gripen kanske. Eller vad heter den? Viggen. Eller den är svensk. Jag skulle tro det är Viggen. I don't know. När kommer det nya spel på kanalen? Jag laddade upp nya spel senast förra veckan. Första dator. Den hade vi när jag typ var 4 år. Så det är ingenting jag har minne av alls vad det var för någonting i den eller någonting. Så jag måste höja gasen lite här. Har du varit i Norrbotten? Jag har faktiskt aldrig varit i Norrbotten. Det skulle vara kul. Här nere var vi i Västerås. Måste vi titta lite. Här är vi i Västerås. Tror att Hälla bör ligga här någonstans. Då vi kommer från Stockholmhållet. Då lär typ Hälla ligga typ här någonstans. Jag vet inte exakt. Men här är i alla fall Västerås. Här är ju stadskärnan i alla fall. Det ser man ju klart och tydligt. Nice. Coolt. Vi ökar fortfarande. Allting ser bra ut. Allting ser bra ut. Vi flyger som pros alltså. Men frågan är när vi ska börja gå ner. Och det har jag ingen aning om. Men jävla snabbt det går att flyga över Västerås jämfört med att åka genom Västerås. Men nej, jag har aldrig varit i Norrbotten, men det skulle vara kul att besöka Norrbotten. Vad är ditt mål med YouTube? Mitt mål med YouTube är att bara ha roligt, alltså generellt. Jag har hållit på med YouTube i 8 år, så det vore sjukt om jag gjorde av någon annan skäl. Vad är ditt mål med YouTube under 2020? Det är väl att utveckla min kvalitet. I guess. Föredrar du PlayStation eller Xbox? Jag föredrar PlayStation för att de har mycket bättre story-time-spel, om man ska säga. Bättre singleplayer-spel, och jag gillar med singleplayer-spel mer än multiplayer.
favoritspel just nu? Just nu så är det fortfarande The Crew. Det håller sig stadigt. Kan du snälla testa FIFA eller NHL? Jag har faktiskt spelat ganska mycket FIFA med kompisar. Så här chillkvällar och så. Nej, FIFA och säga NHL. NHL, sa jag det? Jag vet inte. NHL i alla fall. Jag har spelat väldigt mycket NHL med kompisar. Jag har till och med NHL till gamla Xbox 360. Körde jag ganska mycket. Så kanske. Kanske kan ladda upp en sån här spelkväll med kompisar. Vilket spel föredrar du helst spela? Det är The Crew. Tjo, hur mår du? Jag mår primus ballerinus. Men nu är vi uppe på 20 000 meter. Jag vet inte hur högt upp vi ska. Ska vi hålla oss här eller ska vi ännu högre upp? Jag måste sänka gasen i alla fall. För annars kommer vi accelerera alldeles för snabbt. Du måste testa MP på MFS. Jag kör alltid MP på MFS. Jag stänger aldrig av det. Fortnite eller Apex Legends. I och med att jag typ har spelat Apex några gånger så kan jag inte yttra mig om det riktigt. Men jag tycker faktiskt att Apex är roligare än Fortnite. För jag tycker inte Fortnite är kul. Vad är din största dröm? Min största dröm är väl att få ett förbannat bra liv. Vove villa hund. Vove viva Volvo hund. Vove villa Volvo. Vad är det jag skulle säga? Hur mår du och din sambo? Vi mår finemang, båda två. Frågan är om vi ska höja, om vi ska flyga lite högre. Vet inte riktigt hur högt upp de tycker att vi ska flyga med det här flygplanet. Oj, nu vart det lite luftgropar här uppe, känner jag. Det vart lite turbulens, den bara hoppar överallt. Så ska vi flyga lite högre. Så jag vet inte när vi ska börja gå ner liksom. Jag vet inte hur långt vi är kvar, för jag glömde bort vilken... Nej, sluta nu. Sluta nu. In med dem. Det tycker vi inte om. Vi vill inte hålla på att fälla in några jävla grejer här. Oj, nu vart det lite konstiga G-krafter där. Nu får vi upp lite fart i alla fall. Jag vet inte riktigt vad som hände där riktigt, men jag råkade fälla ut någonting. Råkade fälla ut fläpsen. Ska vi höja hastigheten lite? Vi gör så vi flyger lite högre, för här känns fortfarande som att vi flyger ganska lågt. Vi går upp till 25 000 då. Eller 30 000. Jag vet inte om vi ens kommer hinna där innan. Vi kör 26,8. Och så kör vi igång den här. Boom. Och så höjer vi den till typ dit. Så höjer vi väldigt intensivt. Jag vet inte vart vi är riktigt nu. Jo. Nu vet jag vart vi är. Här har vi väl Köping. Tror jag. Det är inte Köping som ligger här. Eller där har vi Köping, tror jag. Man åker vi... Nej, det är inte heller Köping. Vad fan är det där? Där är väl Hallstahammar, tror jag. Ja, men då är det där Köping. Och där är Arboga. Ja, men precis. Här är Arboga, här är Köping. Där är Hallstahammar. Precis. Då har vi en bra bit kvar till Karlstad, alltså. Ja. Ja, men då hinner vi höja. Ja, där står det ju NM. Jag vet inte riktigt vad det står för. Vad står NM för? Det är inte nanometer i alla fall. För det är mycket kortare. Om vi går upp till 60% gas så kanske vi kan... Det känns som att det går lite sakta. Bompar upp gasen till 70%. Så kanske vi får upp någon fart i alla fall. Se om det har kommit in och blev frågor under tiden som vi har flygit. Ja, precis. Vad äter du när du äter som bäst liksom när du gymmar? Alltså det är mest kyckling och fisk. Som jag äter som mest då. Mest kyckling och fisk. Hjälper du folk att växa på YouTube? Nej, det gör jag inte. Jag har egna problem med min egen kanal som jag måste kämpa för. Så jag har tyvärr inte tid att hjälpa andra att växa på YouTube. Har du varit i Åland? Jag har aldrig varit på Åland. Jag tror till och med jag svarade på dig förra Q&A igen. Så ja, men det kommer att droppa in lite frågor titt som det här under tiden som vi flyger. Kan vi titta in i... Kan vi hoppa upp lite? Upp. Så vi ser ut. Ser ut? Fan vad frostigt det är på rutorna. Lite tryck här inne. Ska vi se, är det någon i bak? Vad fan, flyger vi tomt jetplan? Då är det så att vi ska hämta någon speciell person i Karlstad, tror jag. För just nu ser jävligt tomt ut. För det verkar inte riktigt sitta någon i det här planen just nu. Kan jag inte påstå. Men hur långt upp är vi? Vi är på 24 000 nu. Planen är att vi ska upp till 26 000. Så snart kommer den börja räta upp sig. Vi skulle kunna flyga lite snabbare, tror jag. Men vi är på väg helt spikrakt rätt här. Eller ja, det skiljer väl. Någon lert en decimeter där liksom. Men annars flyger vi helt okej. Så vi rullar. Vad är det här? Decrease panel lightness. Nej, det vill jag ha. Floodlight brightness. Nej.
Vill inte pil. Landing gear up. Vad fan har jag landing? Nej. De är uppe. Fan. Skojar de med mig? Men hur ser det ut? Autopilot ser bra ut. Allting ser liksom perfekt ut. Vi bara flyger. Vi tittar lite mer utvändigt. Om man åker över någonting som någonstans bor. Någon bor. Vad fan är det där för litet samhälle då? Vi har... Har du? Mycket små samhällen som finns här, du. Vi kan nog boosta på lite mer fart. Behöver vi inte flyga i 270 knop inte. Lite snabbare kan vi allt flyga. Försöker i alla fall satsa på 300 så att det händer någonting här uppe. Bland måsarna och flaxa. Tänker vi gasen lite nu när vi har uppnått den bra. Vi är uppe i den höjden som vi har ställt in. Fan, det här rullar på alltså. Det rullar på. Eller ja, det glider på. Eller vad fan man ska säga. Jag kan inte säga att det rullar så mycket. Det roliga blir sen att landa. Det kommer bli jävligt intressant. För det är liksom inte jag kung på. Jag har inte riktigt fått till det där knixet med att landa än liksom. Vi kan sänka den där lite mer så att vi håller den där 290 stadigt där. Så, nu håller vi allting stadigt. Fan, vad fint. Fan, vad fint. Då lär vi ha... Är det Örebro som ligger där? Kanske det är. I don't really know, actually. Så jävla fint det här spelet. Så det är riktigt snyggt. Me like it a lot. It's really beautiful. Jag kanske valde lite lång rutt. Eller lång resa. I don't know. Det tråkiga var att vi försökte ju livestreama det här. Men tyvärr så är min dator för kass. Jag kan inte livestreama det. Vilket suger riktigt hårt. För det, var, alltså det är ett chill spel att livestreama om inte annat. Men min dator är för kass. Standard. Känns som att ni hört den kommentaren förut. Om jag ska vara ärlig. Nu är det 44 sådana där plupp upp kvar. Jag tror inte vi ska höja flygplanen mer. Utan vi håller oss på den här höjden. Jag tror det blir bra. Jag tror inte vi behöver flyga så mycket högre. Månen där borta. Fan, är det kvällstid redan? Hedde. Nu skojar de med mig. Där är solen och där är månen. Nu skojar de med mig om de säger att det redan är kväll. Skulle du kunna börja gå neråt sakta men säkert när den här typ står på 30 tror jag blir bra. Jag har ju glömt bort vilken knapp man... Jag ska titta här vilken knapp man tar fram kartan på. Kan vara bra liksom, kolla. Ja. Så vi börjar sjunka där kanske. KK. Okej. Okay. Det är bra en karta som man kan kika lite. Känns som att jag flyger förbi alla jobbiga vindar och skit i alla fall. Men vi flyger en bra jävla bit. Vi är ju, där är ju någon som flyger. Coolt. Coolt. Och där har vi ju Västerås. Det är väl Arboga här någonstans. Ja, precis. Där är vi Arboga. Ska vi börja gå neråt nu? Vi rör oss ner till 10 000 meter i alla fall. Det gör vi. Det blir bra. Ska vi sänka den här till kopiöst mycket här. Där. Och sen så sätter vi den här på där. Och så sänker vi den här. Och vi sänker gasen också ganska mycket. I och med att vi kommer börja gå neråt. Och då kommer det gå jävla fart om vi inte sänker gasen. Nu går jag i alla fall väldigt mycket neråt här. Inte jättesnabbt, men i alla fall snabbt. Kör så där då. Nu kommer det gå... Allting är relativt alltså. Svårt att hålla koll på. Vi håller i alla fall en stadig gas. Nu sänker vi farten lite där också. Det kan vi ju faktiskt göra. Vi behöver inte flyga 300 när vi börjar faktiskt närma oss våran destination. Vi får nog gå ner lite snabbare. Jag tror jag tänkte lite för sent här. Nu kommer vi gå ner åt människor helvetes fart. Målet är i alla fall att komma ner till 10 000 meter. Och vi går ju neråt. Det är en sak som är säker. Det ser vi ju. Kameran död. Väntar fortfarande på batterier. Allting ser ju faktiskt ganska bra ut. Jag tror det blir bra att gå ner till 10 000 meters höjd nu. Fan, det här kanske blir bra. Förhoppningsvis. Återstår att se. Men i alla fall, det kommer troligtvis bli giveaway på två stycken såna här lurar. Så... Inte två till samma person. Nej. Utan två stycken såna här lurar. Så är du intresserad så fortsätt titta på kanalen. Kanske en framtida video så kanske jag annonsar hur du ska gå tillväga för att vara med i giveawayen. Intressant va? Det är skitbra ljud det. Det kan jag helt klart säga. Det är inget skräp. Riktigt bra ljud. Micken var också helt okej. Det var ingen så här, alltså det var ingen YouTube-kvalitetsmikrofon. Men alltså det var helt klart värt att använda som chattmikrofon. Liksom. Snacka skit med kompisar. Då funkar det utmärkt. Så jag försöker få ner farten lite. Alltså vi har bara gas på 13% nu. Vet inte hur snabbt de vill att man ska åka. Om vi tar oss ner till 10 000 meter. Tror inte. Alltså fan, det känns som att vi börjar gå ner lite för sent.
Kan vi gå ner ännu snabbare? Tror vi det? Nu går det så snabbt som vi kan göra på autopiloten. Och det känns som att det är en där stabila liksom nivån som vi kan gå ner på utan att det blir jättemycket G-krafter eller att helt fan, nu har vi bara 5% på gasen. 3%. Det där vet jag inte vad det betyder. AOA. Nu bara blöm med tornen där borta. Oj. Det var lite turbulens där. Turbulens heter inte turbulens. Ja, jag vet att det är overspeed. Okej, nu ska vi börja landa och grejer här. Så vi intar panelerna här. Disengage autopilot. Nu är det jag som styr. Nu är det jag som är piloten här. Vi kommer vara tvungna att slå en rundpall alltså. Vi kom in lite för sent. Men jag började sänka någorlunda i tid. Så ändå inte. Vi kommer att få en rundpall så här. Så att vi kommer in i rätt bana. Och förhoppningsvis kom... Ja, det var ett jävla gnäll. Jag har inte ens någon gas på. Vad har vi på? 25%. Ett jävla gnäll över overspeed. Jag måste ju ner på något sätt. Vad har vi på gas? 0%. Det känns inte optimalt. Där är i alla fall landningsbana. Ja, du sa det. Kan ju börja vända nu i alla fall. Oj, vad du ska svänga. Så, nu sjunker farten. Kan du sluta gnälla? Åh jävlar, du. Vi ska inte slå någon roll så här. Fan, jag är ingen pro-pilot, jag inte. Nu piper de har sig. Piper de har sig nu då? Vad gnäller de om nu då? Här kommer inte bli något bra, tror jag icke. Jag tappar mina hopp om att det här skulle bli bra. Ja, det var ett jävla gnäll på att man ska köra overspeed och grejer hela tiden. Försöker komma in i rätt bana här. Och vi bara runt i cirklar nu. Ja, det gör vi, men jag försöker hitta vart det är de vill att vi ska in. Och börja där. Där har vi det. Jag vill se spakarna. Kan vi börja sänka farten. Om vi försöker komma in. Alltså, det är tur att vi åker tom flygplan alltså. Men de som vi ska hämta är Karlstad, de kommer ju bli hysteriska alltså. Det kommer inte vara populärt att flyga med mig alltså. Kommer inte få mer körningar jag inte. Kommer bli ett jävla liv. Excessive airspeed, bla bla bla. Vet inte riktigt när man ska flyga, fälla ut flapsen. Ska vi göra det redan nu tror. Eller gör man det sen? Vi fäller ut den nu. Ja, jag ska fälla ut dem, det var ett jävla shot. Oj. Måste ha lite mer gas känner jag. Annars kommer vi inte kunna svänga. Jag vet, jag kör med de här fuskisarna som visar hur man ska flyga. Bara för att jag är fortfarande riktigt värdelös på det här alltså. Vadå stål? Vi stålar väl för fan inte. Vi stålar inte! Tjabblar de? Too slow. Aha, okej. Okay. Kan de inte ha olika färger på too slow och too fast alltså? Man bara, okej. Okay. Too fast, too slow, hur fan ska du ha det? Jag vill se hur det går. Förra landningen var det inte så där superduper när vi landade i Arboga. Då ställer vi oss på fronten. Det kommer vi säkert göra den här gången också. Det är så jävla svårt det här utan joystick. Det är fan nästan som man investerar i joystick. För det här var fan kul. Men det är fan. Det är andra grejer som är i prioritering just nu om man säger så. Men det ser ju ut som att vi kommer in bra. Fan börjar få ont i handleden för att sitta och trycka på de här jävla knapparna. Too fast. Okej. Sänker vi farten. Försöker komma in rakt. Det är just det som är svårt. Sänker farten. Börjar kännas som att det går lite för fort. Vi kom in väldigt snett, men får räta den här. Man måste köra de här utmaningarna som finns där man ska landa bara. För det finns ju såna här utmaningar när man bara ska landa. Nu ser det ut som att vi kommer in bra. Kom igen, låt oss bli en bra landning nu. Allting är relativt alltså. Om vi kunde landa... Nu drar vi i vingen i backen, men... Jag säger att den där landningen var godkänd alltså. Jag säger att den där landningen var freaking godkänd. Jag gjorde en bättre landning än sist i alla fall. Nog för att vi släpade i vingarna i backen och grejer. Men det där var bra. Det där var bra tycker jag. Tycker inte du det så blir jag väldigt besviken. För det där var en bra landning. Utan tvekan. Ja, det har varit en väldigt chill video. Ska se om det kommit in någon liten fråga här innan vi slutar. Nej.
Om du tyckte om du såg den här flygvideon och kanske vill veta mer om de här hörlurarna, så finns det länken i beskrivningen. Men om du tyckte om vad du såg i den här videon, så får du absolut inte glömma att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och allt sånt här. Så hörs vi nästa video här på min kanal. Tack och hej, lerpstej. Booyah!